på sig, tror jag. De fick ju värsta sommarhagskänslan. Ja, kolla i jag kan inte ta kort. Det var fina de är. Men det verkar ju faktiskt inte vara någon osämja. Nej, men herregud, ta det lugnt. Inte att de ska skada sig. Varför har det regnat i natt då? Det är så jävla fint att det ska ha regnat så att det blir halt. Då måste de... Nej! Aj. De tyckte det här. Förstår nu tror de att de har kommit på sommarbete. Gud, de hetsar upp alla. Alltså de har stått i hålla och känt sig instängda förmodligen. Nej! Oj. Så nervös. Ja men gud vad de är så. Nej! Aj, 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 aj.